Så. Nu är vi online. Först ut. Hej streamen. Då ska vi göra bort oss online. Fan vad palusa är dum i huvudet alltså. Med kärlek. Helt klart. Ja, det är skönt att lita här, så vi kan köta lite skönt. Ja, bra då. Sitter han och brukar en svår sen ska kolla på streamen. Det har hänt förr. I och för sig vet jag inte om det är ett allmänt nöje eller om det bara är ensidigt, men... And I'm not... particularly happy with that number, I mean. I think that I'm not good. Yeah. I'm assuming it's because of Steam, but I kept people up to date. Yeah. After yesterday night, I'm not. Did I have a tempo for the Hunter or CS? The perfect log on tempo. I have to win a race against myself, so it's fine. Men om du ser att jag är ute och kör något sånt där, ofta kör jag bara multi, då är det bara högerklicka och join. Just. För det öppnar alltid för friends, sitter bara på en. Så du tycker att The Hunter är lite för intensivt jämfört med CS? Ja, det beror på om du hamnar i bråk med någon grizzly eller något där. Det kan bli qualifying, så you never know. Men questa är det inte särskilt intensivt. Nej, det här slutar med pallen. Det är kval nu va? Nu är det kval, ja. Så man är ute med röjtsoppa och gör bort sig. Det är bra. Ja, det kvittar nog också faktiskt. Jag var lite ambitiös och slog ur så jag hade bara 6 liter. Jag tror inte det kommer att hjälpa, men... Så är fel vapen, vilken klant det är. Jag får downloada och sätta en kors på det. Yes, yeah. I'm disappointed with nearly the voice. No, it's to be honest with you, a combination of the fact that I'm actually using a headset that's broken, so it's not on my head properly. Oh, there you go. 17th person come in. Oh, and gone. Oh, and back. Yeah, there you go. 17, that's not so bad. I'm the 17th person. Yeah. Yellow flag in sector 1. Ja, det är varvet vi kåt pipa. Kanske? Sector 1 is clear. Fastest lap for Randevin, 48.6. Put yours. Vad är det? Folk är snabba. Och vi sparar dem in för tid då. 48.6. Åh, herregud. Hur ger den här? Ungefär så. Sector 3 is a second off the pace. Green flag sector 1. Jag fick ett helt okej varv. Jag är på 52.3. Ja, man kanske borde ha inspekterat någon av de snabba där. Kolla vad de gör. Jag orkade inte. Hold your line. Clear left. Man kan
kanske skulle kolla vad de sysslar med, men det är lite mycket setup också. Grabben är snabb. Vem? Flasken? Nej, Van der Vind. Eller något i den stilen. Men det är inte han som bara kvalar, så sticker han. Kan det vara? Jag tror jag gjorde det en gång tidigare. Han bara klev in och visade vad skåpet skulle stå, så stack han. Kan vara han. Är deltan trasig för dig också? Ja. En feature. Ja, precis. Det tar några varv innan den kommer igång. Jag är inte van vid sådana features. Yellow flag, sector 1. Platser efter dig, lagen. Jag har alltid nått. Ja, du behöver inte köra om mig med andra ord. Oops. Du Lager, vet du hur man får stopp på resultatlistan, att den inte snurrar? Att den inte... vilken resultatlista? Eller standard. Warp around finns det en ställning. Den liksom bara håller på och bläddrar uppifrån och neråt eller någonting. Nej, jag vill att den ska stå kvar på mig liksom. Okej, okay. Det har jag aldrig råkat ut på. Nej. Ena knappen typ gör så här, så det blir real time split eller någon annan sorts split, så på den andra så blir det så här wrap around results. Så man tog det. Men även då inställningen. Men det är en knapp man kan binda för att tog det inställningen. Vad kan det heta då? Johan Jorelis har varit jävligt. Position.
Jag köpte den här 338-bussen, den var riktigt fin. 338? Den var bättre än Regent. Okej. Okay. Jag är lite sugen på den med double barrel och så. Ja, just det. Det är det. Vad heter den? Drilling eller? Vad heter den? Du ska ju kunna den ladda både med kula och hagel. Annars är det ju inget på kort. Nu har jag fan tow här, det är ju deluxe. Nu är du Henrik. Soppan, ja det räcker. Två personer bakom dig. Nice. Så jag hoppas soppan räcker det här varvet. Så ligger jag bakom Attard, så lär inte få någon bättre tid nu. Jag har inte rifle spore nog för rent 38. Vad tog du vägen? Hur kan du sätta en bra tid? Nej, inte bra. Nej, det vill inte påstå. Nu soppar han. Men du satt en bättre tid. Ja, lite bättre. Ingen som jag blir uppspelt av. Ja, en 49 då. Ja, säg inte det då. Ja, en 49,7 drog jag in här till mig. Ja, tillhör de snabba grabbarna. Ja, då ska man nog ner på 48 tror jag, man ska kalla sig snabb här va. Nu blir vi så här 48,6. Precis. Jävlar. Och det går undan va? Det går undan då. Left side, clear left. Nej, vi tog ju inte fram någon setup så. Alls egentligen. Vi började ladda in den här och sen. Ja, precis. Jag tror Alex var där och eller svamla något om de inga hit och dit som vi ändrade lite grann. Sen, det var det där liksom. Mm. Sen har jag dissat alla era idéer och köpt mitt egna i vilket fall. Ja. Det verkar ju funka så. Det funkar för mig. Jag säger inte att den är rätt. Jag är ju lite udda. Vad körde du för vinge? Du hade 11 bak och vad fram? 1-12. Eller 1-11. Ja, men det är ungefär så samma. Så det är samma, i stort sett. Ja, och sen hade vi 100 i tape där. Och ja, precis. Jag skulle tro att vi har ungefär samma sätt ändå. Liksom. Ja, det är coolare. Det är klart coolare att köra utan vinge. Fastna i busken. Jag har inte backat in i väggen än, så jag har åtgärdat det. Niklas sitter fast i en buske. Men jag behöver inte vänta. Jag ska lämna innan du kör race, säg till. Det här är inte så seriöst utan att du dör inte farligt. Jag drog en legendary grizzly här, en diamond. Ooh. Det var bara så här, den bara satt på andra sidan en liten sjö. Det var ju bara ett bara skott. Panga liksom. Ja, ett skott, plopp, den bara full stup framåt. Okay. Du fick den i hjärtat typ eller? Ja. Så kan man ju göra. Det är nog bara min andra diamond tror jag. Det är när de sitter upp eller står upp still, då är de ganska lätta att sänka fort. Ja. Och de är ganska, det är ganska lätt att trigga dem till det också. Det är bara att man, om man lockar till sig de där skrikarna och sen sprattar man lite på sig, då brukar de ställa sig upp. Hur lång tid är det kvar nu då? 5 minuter? 5,5. Det är långt kvar. Ja. Det är lika långt som racet. Mm. Girls är 20 minuter kvar tror jag. Tror du i och för sig det här var 15 minuter kvar och 20 minuter race? Nej, 20 minuter kvar har vi kört nu snart. Har du det? Japp. Det brukar vara 15. Jag ska övertyga dem. Ja, jag för mig det också, men det står 20 minuter. Mm. Flat spots, härligt. Visst är det något speciellt. Ja.
Jag måste ju bromsa på mig. Flipping hell! Sorry, jag får mig att jag ställde ner bromsen. Det är typ ett timme. Never mind. 5 minutes to go. 5 minutes. Sector 1 is clear. Det är faktiskt enda gången min motor har blivit lite varm. Can you hear me? Sorry, mate. Yeah, I can hear you. Don't worry about it, mate. Sorry, I've just I've been battling hiccups all the way through. Sector 3 is yeah. Terrible app, sorry. Green flag sector 2. You've used half your fuel. Jag har inte upplevt några värmeproblem från Sven. Nej, inte problem. Det är bara att man har känt att den var ljummen. Annars är den ju alltid iskall liksom. Rumstempererad. Ja, men det var efter förra Exile då jag tog på den, då kände jag att den var lite gömmen. Men det här... Brukar Reeves inte känna efter. Ja, ryker inte och färgen flagnar så är det okej. Okay. Precis, jag känner på nu... Jo, den är basken med lite gömmen. Däremot är det intressant att resa sig upp i stolen och sätta huvudet 5 cm från skärmen och känna den strålningen. Ja, den är god. Den är lite varm. Alltså den är inte varm där egentligen, men man känner att den är någon grad extra. Men jag tror att det är den här flatspotsen och grejerna som gör det. De gör nog rätt mycket, ja. När det bara rycker i den och den inte får rotera så skapar det mest värme. Precis. Jag ska kolla om jag hade någon broms. Då känner du din rattet svag för mamma. Vad sa du? Du är ändå ganska låg för feedback för mamma. Ja. Max pedal force, kanske den är inte mycket då? Eller? Så att säga så här. Smaksak. Ja, vi gör det nu. Precis någon minut kvar på kvalet. Ja, det är ju 2 minuter kvar på kvalet och sen är det warm-ups. Ja, just det. Warm-ups. Det är lätt. Vi hinner ju känna efter. Ja. Ingen minns en fel. Nej, så är det. Jag har inte ens kollat på resultatlistan med Excel, så jag har ingen aning vad man ligger till och så vidare. Så noga är det. Jag vet vad jag ligger till. Jag är med på listan. I alla fall när du kör. Precis. Ja, det är lite synd att Alex är sporadisk, annars hade vi kunnat lägga bra till på Team Champs där. Fast han har ju förmåga att hamna i klammeri. Jag teamade ju med Filip. Ja, det var Oboj-gänget, ja. Men han hinner ju aldrig köra. Ja, det var lite farligt. Jag kommer på en liten dålig sak med mina pedaler. Dina fanatecker? Ja, loadcellen sitter ju i själva pedalarmen. Ja. Så att det är väldigt beroende på vart på pedalen du trampar, hur den läser av. Jaha, spännande. Sisådär skulle jag säga. Nej, det är ju inte alltid så bra. Varför spelar det då? Ja, men ja, det är svårt att förklara. Men så att om du... trampa lite högre upp på pedalen. Visst, du får ju mera moment. Men det blir väldigt mycket mer bromsverkan. Kraftprojektionen blir fel liksom. Ja, jag på något sånt där. Jag satt och testade och tittade på den här programvaran jag hade. Så. Ja, alltså det är väl inget problem egentligen. Det är väl bara adapt. Precis, trampa rätt istället. Ja. Däremot har jag lyckats korta avslaget på något sätt. Det var det betydligt bättre. Ja, det var lite längsta laget. Ja, jag kortade av det. Du begrep att du skulle kört om där, ja. Men det är ju mest vanligt. Ja, jag nyttjade tog lite. Ja, men jag håller med, det var för långt. Det var bättre än jag satt lite en gummistopp på typ 1 centimeter.
det är bra. Ja, men nu kör jag inte fortare. Det är skitsamma. Så att mitt kval är klart. Jag tar på mig det. Det är inte snart. Men vi har inte kastat ut det heller. Klart det här varvet. Jag vet faktiskt inte. Är du grön? Ja, men inte så mycket så att det gör någon skillnad. Ah. Glömt. Och så tappar jag till sista böjen. Ah, ja. That was disappointing. 14 det har jag kvalat mig till då. Det är bra. Yes, bredvid lager. Yes. Så det blir svenskt i täten. Loft-tätet. Hur mycket bränsle behöver vi ha nu då? Ja, 15 är väl default som man kör, eller? Jag startade på 15 och efter 20 minuters kval så har jag 4,6 kvar. Så jag tror ja, 12 räcker. Men det kanske är lite spännande med... Ja, jag tar 14 för att vara galen. Ja, du är rebell. Ingen missar fegis. Nej. Jag anser ju att bilen behöver mer vikt, så 20 liter. Ja, det är helt rätt spår där. Jaha. Jag tror jag att saker laddar, ja. Mhm. Så har vi lite warm-up. Ja, det kan vi göra. Man justerar sig och sätter upp en då. Man är ju inte varm redan. Jag behåller 15 liter. Jag tog 14 för att tjäna det extra. När jag var liten och kollade på TV så pratade de om vårmappen. Jag fattade inte vad det var för mapp. Ah, det var roligt. Så som du sa det så begrep inte jag heller först. Okej. Okay. We need this to be a clean one in your dreams. Kan ni börja med att hoppa ur racer själva? Jag tror inte han kör. Nu är jag där och bara snackar rakt ur. I think telling people filter, to have beer before a race is a bad idea. Ofta är det de som ylar mest om. It was either that or drugs, so... Respect track limits. Yeah. Ja, och en av de sjunde som är värsta förövarna sen. Det är alltid... Så här, i iRacing innan starten så här, take it easy in T1, då vet man ju vem där som kommer att krascha först. Nick Curry sitter som spectator så han kör inte. You know what, it's cool because you know just characters I'm typing that will kind of go in one ear and out the other. No, we'll be clean today. Well, I will be anyway. Like, I'm seeing some names on there that, even though it's a small grid, I'm already feeling a little bit... Well, I gotta agree with you. It's a bit worrying, but we'll do our best. Which people are we on about here? Oh, well, we'll just wait for the protest to come in and then I'll tell you. No, there's... I'm not... Protest. It's not you, actually. I don't know. No, they're not. No one's bad in here. They're just like, oh, it's the first corner. I'm gonna win the race. What's the FPS? At all costs. That's we've got a few of those in there. But I'd love to be wrong.
you know what? I'm not just bragging here, but I managed with a single monitor 60 minutes in that LMP2 car that I'd never driven properly before, around multi-class racing, and I didn't touch a single car, and yet to expect these guys to race for 15 minutes. Well, technically you did hit a single car because we all glitched into each other at the start. Ah, but I got away with that one. I just stuck to the... Yeah. Wait, have you not seen my stream? Oh, I'll send it to you. No, not yet. I'll find the timestamp for you. It's rather comical. Det kanske är bäst att träna på alternativa spår genom första och andra. I ended up with damage on all four corners of my car. Det kommer det ju bli. Let me YouTube. Ja, I'm det är nog lika can... bra att fundera på dem. Find that. That's 2 minutes left. 10 liter. I didn't do that corner perfectly at all in qualifying. I did it perfectly in practice. What the hell? Sorry about the yellow earlier. I was on the fastest lap in qualifying and I was fighting hiccups the entire time. But luckily, when I smashed into somebody, it cured my hiccups. Oh my word, I just watched it back. I got so lucky. Känns som det är någon annan som kommer att dra på sig en flat spot på första varvet. Mm-hmm. Oh shit, I'm gonna get away. Är du kandidat, Henrik? What? Ja, kommer ju göra det, även fast jag har ställt ner broms. Jag siktar på tredje varvet tidigast. Är det första som är värst? Klarar man det då? Ja, men jag menar flat spot. Tidigast tredje varvet. Ja. Ja va. Ställer på svåra frågor. Då är det dags. Då kör vi. Ja, nu ser satan. Kan inte krascha ordentligt. Ja, det är snyggt. Det är bra för publiken. Det är därför de är här. Det är så blod. Precis. Jag sökte dra in i pitväggen, men nej, det bara studsar. Kraschar. Uh, 30 sekunder, allt. Jaha, och då börjar min USB-hub att disconnecta hejvilt. The mechanical keyboard. Det känns bra. Mm, spännande. I'm literally bagging. Inte mycket. I'm bagging. Right, who should I be on board with? Are you not racing tonight, then? No, I'm watching. I'm glad Cliff's racing today, anyway. What's formation lap? I've got to be in a good shot. One second. Oh, I think so. Jag tappade varvet totalt. Jag var tvungen att trycka på startmotorn igen. Fick lite FPS-drops här på start och mål. Det var oskönt. Hoppas det bara är med full grid. Det brukar ju vara lite så. Ja, Watkins glöm var ju hemskt. Blev det inte jag några större bekymmer? Ja, den var ingen bra. Den här funkar helt okej, men märkte det nu när det var kom mer bilar och skräp så. Jag behöver ju ha ett 2070 Super, det är ganska uppenbart. Vad hade du?
1070. 6. Va? 6 GB eller hur mycket var det på? Jag vet inte hur mycket de är på. Nej, 8 kanske. Eller jag vet inte. Vanligt 1070. Inget T eller något sånt där. Nej. Regulärt. Jag vet inte hur stora de är. Nej. Nej, det funkar förvånansvärt bra ändå. Fort, eller så. Ja, det är race nu. Ja, just det. Det var roligt. Emil brände iväg. Ja, det var humor. Det här var ingen bra prestanda, bajs. Då ska jag alltså parkera före dig, Lager. Yes, till höger. Glöm inte varma däck. Värme bromsarna just nu. Sorry, to the people out here, good luck and I hope you have a good race. I really hope that because I can hear you, nothing actually happens to you. The track temp is 29 Celsius. Too still. Okay, Johan, here we go. Okay. Go, go, go. That's 20 minutes to go, 20 minutes. Far left. Clear left, car left. Hold your line. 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 Clear left, on your left. Still there. Still there. Oh, tack för att han kapar mig. Still there, clear left. Car left. Hold your line. Hold your line. Still there. Hold your line. Clear left. Det är ju smått fantastiskt. Stora smällar än. Damma lite. Yellow flag in sector 2. Green flag sector 2. Okay, Johan, don't let this guy distract you. Thank you.
lätt spontan dött. Mm, jag har nog inte lyckats. Jag har lite antydnad nu. Där ute lagen. Nej, det kan man undra. Oj då. Du hittade något hårt. Jag lyfte visst det. Han har slått. Crap, vad han draftade förbi mig. Hade du inte flygit där så hade det varit en snygg re-entry framför mig. Ja, det var det jag kände, att det hade nog funkat rätt bra. Ja. Jag träffade ingen, va? Nej. Är du ute och flyger, Lag? Ja. Är rätt. Varbergs flygklubb, vet du? Mm-hmm. Eller vilka det nu är vi hänvisar till. Fallskärmsjägaren, jag lager. Det var ju någon här som hade helt insane mycket mer speed på mig på rakan. Jag måste köra låg för som 17. Jag kände det också på någon innan, så de kör nog rätt mycket mindre bakringar vad vi gör. Men då går det ju inte att hålla sig på spåret. Nej, nej, de kan ju inte det heller. Han kör ju av varannan kurva och så kommer han bara drafta i kappen. Mm. Nu fick jag flatspots, tack. Gör du på den? Ja, det var ju... Nej, jag känner mig inte inblandad förresten. Nej, det är inte ditt fel. Jag kan inte se vem det är heller som är resultatlista bara. Snurra. Men. Så är det. Ska jag utanför banan för? Men det var ju en tid som snurrade där när jag snurrade, va? Jajamän. Ja, för det var lite på grund av honom. Men jag såg alla om han snurrade lite. Jo då, han snurrade värre än du. Så det var synd att du havererade som du gjorde. Jag har dålig koll på namn. Ja, jag vet inte. Jag fick ju släppa gasen där vi, så därför driftade jag ju ut.
Apex. Sägs vara bra. Där snurrade jag nästan. Och bättre man är på flatboxen. Undrar om man kan så här, att de kan ta ut varandra. Nej. Har du väl skaffat den så bättre den bara på. Känner du det? Musten jag drack innan. Behind is now decreased to 4.2. Fastest lap for Randevin, 48.4. Det är samlat fält ändå, tycker jag. Ja, det är fan ingen lätt bana att köra om på. Nej. Då måste du ha låg downforce och bara kunna drafta förbi på någon. Ja, men då måste du också kunna kontrollera kurvorna. Ja. Med låg downforce, så det är inte lätt. Det är samma här. Fast inte av samma gubbe. Vart är det någonstans? 15. Det var uppe på 50 som bäst. Det var ju snurrat ner till 9 här. Nej, det var 12 innan. 11 till och med. En stund. Ja, den är inte lätt att behålla. Oj, tjänade vi en till? Freebie-festival då? Mm. Det är så när folk inte kan hålla sig på vägen. Det är svårt. Det är svårt. Kör i ett tomfält nu, men... It looks like Attard has stacked in green flag sector 1. Count 2 King behind is now 3.0.
Stod den bil längs vägen då? Läskigt. Spännande. Jag tar det, va? Åh, oh, tjena mitt ben, där står han ju inte bra. Nästa i fan. Ja, det var roligt. Den var inte jätteklockren parkering, nej. Nej, jag kom ju på omkörning på den sidan, så det var lite sådär. Du ska inte använda gräset så hårt. Vad för tid? Bra fråga. Tre minuter kvar. Okej. Okay. Så kan jag. Det var det väl inte mig du refererade till, men... Nej, vi låg jämsida så han fick sladd och körde in i mig, så det var inte meningen. Ah, surt. Men det var han snurrade, jag klarade mig. Ja, men han körde på dig. Japp. Ganska lite drama. Mm-hmm. Ska vi skapa lite eller? Ja, jag skulle nog vilja att bilar här fram kroka ihop så man kunde få ett par freebies. Men... Var försiktig med vad du önskar dig. Du kan få den. Det är två, du kan bli delaktig två bilar. Också. Ja, jag är lite dödmansland. Eller inte dödmansland, ingenmansland. Men jag såg två bilar som höll på att kubbades här framför. Det finns ju hopp. Mm. Det brukar ju sluta i
katastrof sista varvet och de kör den där lilla chansningen. Tänker de till så tar de det lugnt och tar sig i mål bara, men det är väl inte den starka. Nej, det hoppas inte jag på. Nej. Jag har en frustrerad king bakom mig. Det är bra. Han kom inte om. Jag hörde målgång nu eller? Vad tid det gick ut nu. Oh, fick krack i mun. Jag bara sväljer. Middagen var inte riktigt lika god när jag... Ja, men du är inte i dieslar då. Nej. Eller? Nej. Det var det till va? Han tog mig. Vad innebär det? Jag körde om eller körde jag arg? Han körde om. Ah. Men du är ju 12 va, så då får du ju pool. Det vill jag ju inte. Det är nästan så jag kan tänka mig att offra en plats bara för att slippa det. Nej, vad fan, då får ju jag det ju. Ja, det borde vara värt. Vill du ta det eller? Du, får jag pole så tar jag pole. Ja, det är bara att smita iväg och hoppas att de bakom det bara be till gudarna trasslar till det, så kanske man kan få ett par varv frilöjd innan de snabba kommer i kappen, och det är bara att släppa dem lite fint. Precis. Då kan man ju faktiskt ändå hamna på en bra placering. Kan man bara förlita sig på att de bakom håller igen, de är riktigt snabba så. Dubbelväxla. Neråt inget bra. Slopp i sista varvet var riktigt jävla dåligt. Skitsamma. Ja, jag är inte heller imponerad av mig. 1,9 lite såskål. 3, någonting. Jag ska se när man kommer nära mål. Där kom målflaggen. 12 liter soppa hade nog varit lite skitnödigt. Det hade gått. V12, that's the end of the race, by the way. Sätta bästa tid på sista varvet, det är bra. Ja, ja, stabilt. Ja, det var ju synd jag snurrade där faktiskt. Ja, det var onödigt. Ja, väldigt. Är ni säkra på att det är topp 12 som vänder? Nej. Nej, jag inte. Jag bara fick för mig att det var det. Brukar vara det. Det brukar vara det, ja. Men för mig, de brukar vända på 60% av fältet eller något sånt. Det brukar vara lite fler. Hey guys, am I on the right channel? Yep, you certainly are. Well, few of us here, right? There's a few in here. There's about 4 of us and then Nick. Hello. Say it, I'm not all it. No. Sorry, just I'll be with you in a second.
De undrar bara varför det inte är fler som är inne i Discord. That was a good race, oh. Nick. It was very good. I will tell you what. I was kind of trying to... Därför att vi kan inte prata engelska. Sorry, let me just quickly do the grid edit and then I'll talk. Because I've only got 5 minutes. How many people raced? 18. So top 10 reverse grid. Ooh, yes. Top 10 reverse grid. Ooh, start your... Oh, no, it doesn't. 3? Oh, damn it. Okay, 3? It would have been 12 had we had more people, but... Max? God damn it. I approve. I don't slap, do you? Yeah, this is... Let's see if I can do this. Nu är risken ganska stor att jag kommer bli mördad av de snabba boysen här. Ja, vi vet ju vad som händer med de som säger så. Totally. Right, you know the long straight, like when you go into the last complex? Vila mitt ansikte. There's still people that are side by side, but then, like, I'm going to turn like you're not there, even though the car's disappeared. They're just not using their head. Going to Omar and John. Oh my god. Ingen aning. They're so reactive with each other, like, they're racing so hard. But like they kind of know. For example, there's one part where they both went in a bit too hot, and John had locked his brakes, but he'd managed just to kind of move to the right hand side, so we didn't collect him. It was just absolutely brilliant. I could watch that. I could watch those two like over and over again. Oh my god! Got it on YouTube or something. I haven't, but I would. I'd record it to be honest with you. I was going to stream what I'm doing here, but it would look a bit biased because I was literally just watching those two. Oh, the whole race was really clean. I was following Glenn most of the race and Josh on it, and that was pretty fun. I think the thing that annoys me. One second. Sitter här och tycker synd om mig själv istället. Enligt uppgift så är Omar och John. Yeah, it's everything that happens. Those little silly things, like someone, you know. It's not. I wouldn't really call it a dive bomb, but it's just they've kind of gone for it. They've got every right to go for it. But the person who they've kind of passed or passing still turns into the corner like they're just not there. Yeah, but it's not like they're doing it. The dive bombs are illegitimate. I have one that came on me from a mile back. There's no way he's gonna make it. Exactly. And those ones, like, fair enough. Like, you know, the old Daniel Ricciardo's, the Max Verstappen's, like, no. But we're talking about slow, controlled. They've got the inside line. You're alongside each other. You've won the corner. And the person to the outside is still like turning in, and then they just touch. Yeah, but it's... Okay. Right. No one else has had lagging, have they? I've had none. No. Let's have a look. Who posted that, David? The ping is very low, actually. Everyone's ping is really low. Did you close the other servers down? Yeah, everything. No one else has had lagging. Certainly nothing compared to what's it called? China race. It didn't have any lag at all. That I didn't have any either. Who was that then? Sorry, by the way. Was that Tom? Yeah. I was watching your car. I felt so sorry. I knew what had happened to you because your car just drifted to the right hand side. I'm on VR and the video just completely froze. Oh man, shame, mate, because you were catching me down that straight. I didn't have a good race anyway, but I didn't want to ruin anyone else's race because I couldn't see what was happening. I watched it. You were a victim to one of those. I actually watched it, to be honest with you. You and Noel. Yeah, he just turned in on me. It was like, it was exactly what I was just saying. Who to Sean then. Noel. Who? Noel Latod. Not like he's got previous, is it? Well, no, I know this is what's annoying me. So, I mean, Tom, you're completely entitled. I mean, it's frustrating because it just seemed like such a slow speed instant. Hey, Sean, you shut your mouth for a second. Don't be planting. Anyway, guys, enjoy the second race. Då
var det race? Protest. Ja, det var det. Kör 14 liter, det var bra. Det funkade sist. I'm not worried. I'm just seven. Kör hardcore 13 liter. I hope you're off at your last time. Yeah. It's only happening on R-Factor. It might be something in the settings. Det är bra. Borde ha en liter kvar. Oh, mate, there's no point in checking settings. You need to go to university and do your degree in computer science for it. Men jag startade på en liter mer. Kör du? Ja, du startade 15 alltså? Ah, jajamän. Ja, men då så. Då var det ungefär samma. Oh, I was about to jokingly add 255 kilograms of weight to your car then, Sean, but I thought if knowing me at my luck, I can't remove it or you still feel it. You should do it anyway, I don't really care. No, that, it'll put people off when they see 255 kilograms. Right, anyway, good luck, guys. But I just remember. Mäster admin la nästan på 250 kilo på en av bilarna. Med flit för att vara rolig eller av misstag? För att vara rolig. Vem var det? Var han holländaren? Tänkte inte på vem det var. Jag la inte namnet på minnet. 205, det är fint. En extra bil på. Ja, verkligen. Ja, men snälla någon. Jag är imponerad. Det går bra för en del. Kör ut på uppvärmningsvarv. Eller formationsvarvet. Ja, det var ju inte lite heller. Nej, men nu, vad ska vi bromsa efter nu? Men han snurrade ju faktiskt inte. Nej. Men det var ju min bromspunkt han körde sönder. Aj då. Nej, så var det inte riktigt. I så fall bromsar du tidigt. Ja, precis. Så, nu ska han köra av igen. Ja, det värms ju däck friskt i alla fall. Ja. Och vi här bakom värmebromsar. Yeah. Ja, det är nog viktigare va? Ja. Finns det bromsstämpel? Ja. Jajamän. Jag märker ingen skillnad så att... Jag fixade väl flatspotstämpel när jag försökte värma bromsarna. Ja, det är ju lite jobbigt. Det är onödigt. Den är lite otaktisk. Åh, nu är det FPS-drops här. Det är bra att köra riktigt långsamt. Så alla... Vilken sida startade jag på? Höger. Laga koll. Ja. Det är han som är din crew chief. Ja, säga. Precis. Precis. Det är fan multitasking att köra och crew chief. Det är ju det. Fast crew chief har inte haft mycket att säga. Rocket. Så det blir sen säger jag ju leave space. Coming through. 29 Celsius, V12. Get ready. Det här blir ju lite mer spännande helt klart. Lauren, green, green, green. 20 minutes remaining. You've got 20 minutes left. Left side. Still there. Still there. Clear left. Just det spåret har man inte tränat så mycket på. Det här är ju en olycka som väntar på att hända. Ja, jag släppte faktiskt några för säkerhets skull här istället. Okay, Johan, decent start. We can build something from here. Mm, det är ingen mening att utmana ödet på första varvet. Vi tar det på andra. Ja, då kommer han med sån jävla draft här. Lycka i efterhakan. Alltså han är ju inte smart. Han draftar i kapp med en kurva där det inte går att köra om. Och så får han bromsa som fan och hamna långt efter istället för att
och ligga lite snyggt och sen bara susa förbi på nästa, men... Ja, ja. Men du, jag vet inte vad man ska säga. Ska du stanna upp och berätta för honom hur han ska göra, eller? Ja, jag funderar på det. Var han som fixade flät bakom sist? Nu ger jag lite mer plats här. Jag ska inte ge honom den chansen en gång till. Nej, jag släpper förbi bara. Jag har fan såhär simbajdum som jag åker överstår på mål. Okej. Okay. Inget jag märker av. I och för sig, nu har jag inte simbajd igång faktiskt. Kanske är därför. Suck. Ja, precis. Anklaga mig inte för att ha fungerande hjärna just nu. Den har tagit ledigt. Folk låser upp. Ja, det där var inte bra. Var är du? Trillar igenom listan som en sten. På grund av klant. Ja, ja. Du var bland de första nu, ja. Jag var ju trea, jag var femma. Var ute över en curb. Som sagt, förlorar man ju all styrförmåga då. Ja. Oj då. Stod han still i hörnet eller hur gick det? Jo. Jag bara väntade på att han skulle börja gasa ut mig precis när jag passerade. Hur jävlar vad han sände. Jaha, vissa bromsar ju upp dem. Still again. Am I out of the way? I don't know where you are, mate. Yes, mate, you're out of the way. You're out of the way, you're fine. You're out, you'd have to be pretty stupid to hit your door, yes. Challenge accepted. Are you moving again then? Do you want me to try and direct you back into the pit lane? Shouldn't laugh. Laugh fact is annoying. Do you want me to try and boot you, just in case?
Jag vet att det är racing på banan, men att hålla på kubba så man placerar så här tidigt i racer så båda rejält nersaktade så fältet kommer i kapp. Är det så här? Oj, nu försvann alla. Ja, det är genomtänkt liksom. No, everyone disappeared for a second then when he did that. Okay. I'm checking everyone's position, everyone seems to be okay, but... Visst, det är kul att resa så sagt, men det är strategiskt där det är inte kanske superfiffigt. Man kanske ska ta det lite lugnare och vänta på sitt tillfälle. Right, ja, Tommy, you're on now anyway. Sorry about that, buddy. Bara slåta in bakom och försöka jaga i kapp. Vad fan är det med vissa? Har de turbo eller? Ja. Ja, det känns fan så. Muta admin så kan du få turbo. Har du inte hört det? Åh, herregud. Nu är alla borta. Åh. Just saw that then. But there's no reason. I don't know why. Like. I watched it happen. Alltså, bilarna bara kom ikapp mig från ingen vart. I'm just going to check the resources. Så han har legat en bra bit bakom till. Ja. Härligt. Nej, underbart. De gör något annorlunda. Three wide, härligt. Vad kan gå fel? Ja, precis. Just, I gave up with you all. Not you, by the way. I just watched something then. I just want to shut down the server right now. Sector one is clear. Sure, it wasn't me because there was some guy trying to go overtake on the grass on the outside. No, it's just that's exactly the incident I'm watching. Yeah, it's 10 minutes before. It's all three of you really, to be honest with you. Oh, it's just... I'm still braking when I get hit. I think... it's okay. I'll... bad as other rounds. No. Still annoying, but whatever. I mean I just saw that instant then, and I put all three people in the instant there down as something else you could have done differently. Bruno turned in too sharply. Omar went for a move. That
was never really going to move, work. You call me B, we spoke on the other snubs. Anyway, sorry, carry on racing. I apologise. Whatever. Yeah. Oh, I'm coming cap snapped. These cars just seem to attract idiots. Yeah. Touring cars will be better. Is this anything like the championship I just did? No. Ah, yeah, but we're changing how we do things. With that, we'll be a lot stricter. All they'll see is they'll see a tin top car and they can smash into each other. Yeah, but then again, touring cars is. I shouldn't be talking generally, but I will very quickly. Touring cars is really cracked down. Let's see how wide you can make this thing. Awesome. Left side. Yeah. Hold your line. Don't worry, I got it. That's half fuel. Trust you. Used half your fuel. I know. Don't panic, we'll get it back. It's getting that trust to everyone else, though, isn't it? Which, and that's the problem that we have at Exxon at the moment. Like watching Omar and John, you could just tell that there was just an appreciation between each other. It was just, let's just have a good race. You very rarely see that now. He was involved in that incident just then. Who's that? Yeah, exactly, which is bizarre. I mean, he's obviously got better. He wasn't really the fault, to be honest with you. He just kind of, he did a bit of a Lewis Hamilton against Vettel. Vettel just closed him off, the track ran out, but he wasn't really at fault. You know, it doesn't matter, it was one of those things. Oh, come on. Mate, your wing's gone. Your wing's gone. Oh. Come on, fastest lap, here we go. See if it turns first board. I don't think it's going to. Right side. No. I got it. Come on, Johan. Fast lap is a 47.8 at the moment, I think. My fastest lap, not this. Your fastest lap is a 50.8. I don't think there's been enough instance for me to kind of like pull the plug on it, so we may as well run the last round now. Yeah, it's not been too bad. No. There's just a few little niggles. Motorsport next, but that's alright. Gap 2, Legacy, ahead is increasing. It's now 0.9. Jag får väl bjuda på den platsen. Thank you. Oh god. Jag verkar inte komma ikapp dig nu när jag tror inte du skulle lyssna på teamorder. Off the car park. Nej, du blir teamkamrat ut det här så. Konkurrerande teamorder. Funkar sällan så bra. Nej, det är inte riktigt. Det har inte riktigt samma klang. Bromsade på sig och stannade upp. Thank you.
Gap 2, legacy, ahead is increasing. It's now 2.6. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Varvet, eller vad tror ni? Nej, du var till. Det värsta är att jag håller på att bli i kappkommen här, så min pallplacering kan ryka. Tycker vi inte om? Nej, ändå ligger jag på blå delta, så jag kan inte göra så jävla mycket mer. Liksom. Jag kör ju mitt absolut snabbaste, så jag kanske inte förtjänar att få en tredje. Jo då, du får försvara bättre. Det går ju inte att försvara här, då dör man ju. Liksom. De liksom bara skickar ju in den från en kilometer bakom. Nej, den här är nog rökt. Alltså. Han kommer att drafta och divebomba. Nej, det blev då målgång. Det var målgång där. Skit också. Jag som är precis inom en sekund nu. Ja. Du har dragit från mig. Nej, det blir ett varv till. Nej. Eller nej, jag klarar tredje. Yes. Grattis. Jag defendade lite. Ja, tack för tipset. Tjena där, tjena där. Wow, så vi blinka däck, känner du? Bom, bom. Ja. Hej, bom, bom. Hi, bom, bom. Oj, förlåt. Det var jag. Jag svängde emot. Ja, men det är lite... Om du bara åker så ska jag plotta in mitt vänster fram mellan dina... Thank you very much, guys. Thank you very much. Ta på rakan här efter. Ja, the car is fun, the track is good. Det är lite så här... I think the level of the group is not that bad. Yeah, the next round should be better. It's I think it's a better track, so it takes to rubber a bit better. Great combination. Oj, oops, det är så. Där ja. Det står en till. You guys take care. All right, see you soon. Thank you very much. On your left. Hold your line. Ja, det var skoj. Ja, du fick ju dubbelmackan. Ja. Oh, Beavis var det som kom ikapp med där. Jaha, Mosporten, det är kul. Det var renare race än förväntat, ja. Men det här... Definitivt. Runt plats 6-7 kan vara intressant att kolla replay på i första racet. Oj, ja.
Ja, det där var skoj. Det var de som låg före dig, Henrik, och fightades. Ja. Fosend. Cliff, Vin och Flaska. Cliff, han stack. Han försvann ju. Oh. Flaska hade jag framför mig hela tiden. Han är snabb. It's awareness, isn't it? Så jag lyckades haka på han. Jag hade draftat han bara varv. Då fick jag en liten lucka bakåt. Och så hade väl Beavis hamnade och klammer i. Så han var rätt långt bak där. Men han kom ju kapp med på sista varvet. Hade det varit ett varv till, då hade det varit rökt. Mm. No, det var tur att timingen stämde som den gjorde. Ja. Ja, det var skönt. Dags att avsluta streamen. Ja, nu är det dags att avsluta dagen. Ja. Lite så. Det också. Så jävla rökt. Hej då, internet. No.